Efter en sen sommar med förhinder så är det dags för höstvandring. Vi har åkt till Skinnskatteberg för att gå en bit på Bruksleden till att börja med. Västmanland har ju haft en del problem. Det var översvämningar tidigare i somras. Och nu har den afrikanska svinpesten kommit till Sverige. Så att det är ett stort område här i närheten som är avstängt. Där man inte får gå ut varken som svampplockare, joggare eller jägare. Och vi är ganska nära den gränsen men vi går inte in där. Så att vi ska absolut inte gulla med några vildsvin den här gången. Vi hoppas att det ska vara bra. Och där kom den förstärkta kvällsmaten. Den största kantarell jag har sett, tror jag. Det tog bara 3 timmar att komma hit till vindskyddet vid Kolpen, där vi sover första natten. God morgon! Vi har sovit här vid Kolpen som känns som en övergiven fiskesjö med en massa förfallna bryggor. Det var lugnt och tyst och vi fortsätter på Bruksleden idag. Nu har vi hamnat i en blandning av sumpmark och granbarkborrefällda träd. Jag kan säga att leden är inte röjd. Och så kryllar det av älgflugor som kryper in i öronen. Överallt. Sen kommer ett finare parti ut med bäcken. Nedanför byn Darsbo går vi genom gamla hag- och ängsmarker. Det är riktigt fint. Kom ut, bäver. Vi vill ju gärna se lite djur. Vi kommer ner till Örtjärn. Här på udden vid Örtjärn skulle det finnas 2 vindskydd. Men de var tydligen borta. Så vi fick sätta upp vårt eget skydd. Det finns ett vindskydd till några 100 meter bort. Men där var det typ 8 personer redan. Men det går bra så här. Väldigt fin plats.
Tyvärr blir pitchen inte perfekt fortfarande. Vi måste hem och träna på det. Men vi kan ju använda eldstaden och så har vi fått hela den här fina udden för oss själva. Det är faktiskt fantastiskt idag med. God morgon. Vi fick hela den här fina udden vid Örtjärn för oss själva. Och de 2 vindskydden som nämns i ledbeskrivningen är som sagt borta. Men det är en fantastisk plats, det finns några tältplatser och det finns en eldstad. Idag fortsätter vi bruksleden till slutet i Malingsbo och sen fortsätter vi i riktning Kloten. Det är en solig fin dag idag. Idag blir det en kanondag när vi här korsar gränsen mellan Västmanland och Dalarna. Mycket upp och ner är det på den här etappen. Men det verkar fint. Det är mycket tall i skogen. Så att de granar som är friska. Till skillnad från hemska granbarkborreområdena. En vacker rastplats vid Östra Skälsjön. Med ett vindskydd som man inte sover i. Västra Skälsjön har ett likadant litet vindskydd. Det har varit alla typer av skog idag. Tallskog, granskog, ungskog. Inte så mycket hygge. Men ett parti fick man klättra sig fram genom granbarkborrefällda träd. Det tog sin lilla tid. Och nu har vi kommit upp i sån här underbar blandskog igen. Vi tillbringade natten i Dalarna men har hittills gått i Västmanland. Men nu för leden också in dit till Dalarna. Nytt rekord. Perfekt. Och här kom resten av lunchen. Här ser ni stigen. Och där står de. Oj, hur ska inte det här få plats? Ja, jag får ta omgången. Uppe på Malings klack hittar vi en jättefin lunchplats. Nedanför oss har vi Malingsbosjön. En brant backe ner från Trollberget till Trolltjärn. När vi kommer till Malingsbo känns det egentligen lagom att stanna över på vandrarhemmet. Men nu sliter vi på en bit till mot Kloten. Vi går in på Malingsbo Klotenrundan. Idag blev det en udda lägeplats när vi har ställt upp tältet på en liten väg väldigt nära ett hus. Det är ingen där så vi hoppas vi inte stör. God morgon!
Det var en ruggig natt. Fuktigt och temperaturen ner mot 4 grader. En klar kväll och som sagt en fuktig morgon. Lite obehagligt. Vi fortsätter mot Kloten och går in på Bergslagsleden. Här är en nydragen del av Malingsbo-Klotenrundan som saknar stig, men folk har gått här. Så det kommer ju ta en stund. Sambon såg en älgko med kalv igår. Jag hörde bara braket när den rände iväg i vindfället. Så det här är det mesta älg jag har fått se. Den omdragna leden missar både abborrtjärn och hemtjärnen, men går istället förbi söta svarttjärn. Men det ser inte ut som en badsjö. Tjärnen med det lustiga namnet Väckarlampa. Så där ja, då har vi passerat den lilla byn Kloten och därmed Bergslagsledens startpunkt. Så att vi kör en favorit i repris när vi börjar från det här hållet. Vi gick ju från andra änden i juni och har gått hela leden tidigare. Enligt mig är det här en av Sveriges bästa låglandsleder. Så vi hoppas vi ska ha det bra några dagar nu. Så här ska ledmarkeringar se ut när det är en V-korsning. Heja Bergslagsleden! Den restaurerade backstugan Åbotorpet ter sig ju väldigt pittoresk idag. Men att höra till de fattigaste fattiga som bara kunde timra 3 väggar och fick gräva in huset i marken, det var nog slit. Här är en av de stora kraftledningar vi skulle behöva så många fler av. Från tillverkaren i norr till konsumenten i söder. Ytterligare en tjärn med ett skojigt namn. Skinnfisken. Undrar vad som simmar i den här. Det ser ut att vara lite högt vattenstånd här i kroktjärnen. Men vi stannar i vindskyddet ändå och hoppas att inte nattens regn ska svämma över oss. God morgon. Det är varmt. Det var varmt hela natten här vid kroktjärnen. Men det ska regna hela dagen.
Och vi ska ta oss till Kopparberg och åka hem. Så vi har gått upp här i gryningen. Bergslagsleden vinner tävlingen om bäst utrustade lägerplatser. Vindskyddet har tätt plåttak. Det har en fungerande eldstad. Det finns ved, något sur. Det finns yxa och såg, men sågen var tyvärr väldigt dålig. Sågbock. En jättefin toalett. Men du som slängde i turmatspåsarna, vad tänkte du på? Vad är det du inte fattar? Kommer vi hitta fram idag i dimman? Rävar borde nog inte äta lingon. En bra plats för några tält vid Holmsjön. Annars är det ont om tältplatser. Den här hemska backen minns jag från förra gången. Då fick vi hallon på toppen, det lär vi inte få nu. Inte mycket utsikt från Gyllers klack idag. Dagens värsta regn startar precis när vi kommer fram till det här oskärmiga skärmtaket. Så då får det ändå bli en tidig lunch. Vi har kommit fram till Finngruvan. När vi närmar oss Kopparberg går vi på de här säregna rullstensåsarna.